Hej, jag heter Morgan Olofsson och jag jobbar på Röda Korset. Det här är ett tåg, det är Arlanda Express. Och tåg brukar användas som symbol för den där resan in i framtiden. Och det är valtid nu och då ska vi faktiskt avgöra vart vi ska. Och vi på Röda Korset vill lyfta frågan om humanitet och inte bara sifferexercis. Jag sitter här med Emma Henriksson. Du är kristdemokrat och också migrationspolitisk talesperson för partiet. Ja. Och jag undrar, vad skulle du säga? Det är en stor fråga, filosofisk, men vad är humanitet för dig? Alltså det är att vi värnar om varandra. Man kan enkelt sammanfatta det i behandla andra så som du själv vill bli behandlad. Och vi som att förmånen att växa upp i ett land som är delande i världen som längst har varit i fred. Och vi har ju alla förutsättningar att faktiskt sträcka ut en hand åt medmänniskor och hjälpa till. Om man går från det där snudd på filosofiska begreppet humanitet ner till medmänsklighet som någonstans är det konkreta det vi är då. Vad skulle du säga din senaste medmänskliga handling var? Vad handlar den om? Ja, det är svårt. Jag tror att man gör många medmänskliga handlingar i vardagen hela tiden. Som politiker så handlar det om att försöka också hjälpa människor att öppna upp ögonen för vilka behov som finns hos andra. Att stå upp för att vi är ett land som har en human flyktingpolitik. Att vi faktiskt öppnar vårt land för människor som riskerar livet där de haft oturen att födas. Eller på grund av en regim eller på grund av att man blir förtryckt för det man tror på eller för vem man älskar. Sen som privatperson så tycker jag att det är viktigt att dela med mig också av mitt ekonomiska överflöd. Så det är någonting gör regelbundet, jag försöker hjälpa en medmänniska alltså i de situationer där jag möter medmänniskor. Innan du sa det så pratade du om de människor som inte har haft turen att leva i ett land där det är fred. Det är ovanligt många, det är faktiskt 50 miljoner människor som just nu är på flykt undan krig, katastrofer och konflikter. Och det är fler än det har varit sedan andra världskriget. När du tittar ut över den världen med det där begreppet humanitet, med tanken på medmänsklighet, vad är det du se för värld där ute egentligen? Alltså det är ju en värld där väldigt mycket ondska finns. Alltså människor som vill ta den makt de har till att trycka ner andra människor. Att inte erkänna andra människors rätt att leva, det är ju det mest fruktansvärda. Alltså när man slaktar andra människor på grund av någonting man har hittat på, men som ofta i grund och botten handlar om makt. Att man ska få makt över resurser, makt över tillgångar. Det är en obehaglig värld på många sätt, men det finns väldigt mycket godhet i världen också. Väldigt många människor som vill vara med och hjälpa. Och jag vill göra vad jag kan för att skapa förutsättningar för att fler människor också kan dela med sig. Vi har ju inte den som går igång på det där och hjälpa en annan medmänniska. Det är någonting som gör att vi själva mår bra när vi får vara med och hjälpa någon annan. Och vi ska göra vad vi kan för att ta bort hinder för att människor ska hjälpa, men också ge förutsättningar för att människor ska kunna hjälpa. Vi sitter ju på tågalan i Express då, skulle egentligen kunna ta oss ut i den där världen. Men vilka möjligheter har du och jag här i ett nordligt land i Europa att alls kunna påverka de där stora skenorna där ute i världen? Eller du som riksdagsledamot snarare kanske? Det handlar om väldigt många olika saker men vi måste göra. I ett akut läge så har vi sagt att vi tar vårt ansvar när det handlar om att öppna vårt land. En del människor som är på flykt ska få möjlighet att komma hit och ta del av det. Men vi måste också hela tiden långsiktigt med att jobba med att stärka demokratin. Stärka de positiva organisationer och krafter som finns i länder som är väldigt oroliga av olika anledningar. Så det är både att hjälpa här på plats med de resurser vi har gemensamt, skattepengar. Det handlar om att också använda skattepengar för att hjälpa på plats direkt i krigssituationer, kris- och krigssituationer och i närområdet runt omkring. För där får man ofta ta den största bördan. De länder som kanske redan är ganska ekonomiskt utsatta själva och har en del egna inre slitningar gör ändå enormt mycket för att hjälpa de människorna, deras grannar som har ännu svårare. Men som politiker vill jag också skapa förutsättningar för enskilda människor att hjälpa. Alltså, en liten enkel sak, avdragsrätt för gåvor. Alltså, vill jag ta mina pengar för att ge till någon annan, ja, då ska inte skatten ta en del av det. Utan ha ett skatteavdrag så att jag kan ge och ha råd att ge mer. Då. Det har vi sett att det har funkat väldigt bra. Fler ger idag än innan det här skatteavdraget. Vi vill utöka det så att ännu mer människor kan ge ännu mer pengar.
för att vi ser ju biståndsorganisationer idag ropar efter. Det är en sån nöd där ute om man har förutsättningar att kunna hjälpa mer om man får mer pengar. Och så sitter vi på tåg, det kan inte bara tas ut i världen utan det kan ta en del av de här människorna som du pratar om hit. Ja. Och nu pratar vi om kanske 90 000 människor som tar sig av de här flyktingarna, 50 miljoner. Det är en liten rännil men det är ganska mycket för ett land som Sverige. Vad ser du för problem som vi står inför när det gäller att kunna hantera den här delen av flyktingströmmen? Alltså, jag säger inte problem, jag säger utmaning. Därför att eller möjligheter skulle jag vilja lägga till också. Kortsiktigt så innebär det att vi behöver fundera på vad har jag som jag faktiskt kan maka lite ifrån? Vad kan jag erbjuda för att en annan människa ska inte bara överleva i det kritiska skedet utan faktiskt kunna bygga sitt liv också? För det är det handlar om. Människor ska inte bara tillfälligt få ett tak över huvudet. Man ska kunna faktiskt etablera sig, komma hit, skapa sig ett liv här. Det måste vi öppna upp. Vi måste prioritera våra resurser så att de räcker till det. Det är otroligt viktigt. Och samtidigt om vi tittar ut lite närliggande då, det är den europeiska unionen som vi är en del av. Det är inte alla länder som gör som Sverige, snarare tvärtom skulle man kunna säga. Att Sverige är ganska unikt i det avseendet. Vad är det som gör att dina syster- och broderpartier där ute och att de länderna inte bidrar till att ta emot på det sätt som Sverige gör till exempel? Jag tror att det många gånger handlar om en rädsla för att man inte ska räcka till, inte förmå. Att man är, alltså det finns mycket främlingsfientliga strömningar. Man säger ja visst vi ska gärna hjälpa men inte här och inte nu och inte vi. Att Sverige visar att vi kan vara ett föredöme. Att vi visar att det går att ta emot människor och samtidigt upprätthålla en bra välfärd i det egna landet. Att visa att människor som kommer alltid i långa loppet är en tillgång. Därför att det berikar vårt samhälle, det berikar oss som människor. Att visa att vi kan göra det här samtidigt som vi fortsätter att ge ett bistånd för att hjälpa på plats också. Det här kan inte vara motpoler mot varandra. Sverige är en ganska liten nation. Ekonomiskt så har vi det väldigt bra men vi är inte så många. Men vi kan visa ett föredöme, vi kan vara en humanitär stormakt genom att gå före och visa andra att det här går. Man behöver inte vara rädd för att hjälpa andra människor. Tack Emma Henriksson, du är alltså kristdemokrat och migrationspolitisk talesperson för partiet. Och till er skulle jag vilja säga också att Röda Korset, vi tror på humanitet, inte bara som destination utan faktiskt på hur vi ska bete oss på det där tåget på väg in i framtiden. Tack för att ni tittade.